Alkoholer. Det finns olika sorters alkoholer. Vi är väl vana att säga att man kan dricka alkohol, men det är definitivt inte alla alkoholer som går att dricka. Varje kolväte i metanserien har sin alkohol. Om vi tittar på metan, ett kol och fyra väte. Och så byter vi ut ett av vätena mot en hydroxylgrupp eller en OH-grupp. Alltså ett syre och ett väte som är kopplade till varandra. Då har vi fått metanol. Etan har sin motsvarighet i etanol, det vill säga ett väte som är utbytt mot en hydroxylgrupp. Propan har sin motsvarighet propanol. Och så där kan man fortsätta. Om man har fyra kol i kolkedjan så heter den butan och alkoholen butanol. Metanol kallas även för träsprit. Den tillverkades nämligen förr genom att man upphettade trä utan att ha syre. Och då bildades det metanolånger som man sen kunde då få kondensera, alltså bli flytande. Och det används till motorbränsle. Metanol är giftig. Den ger synrubbningar, magsmärtor, huvudvärk, andningssvårigheter och kan leda till döden. Metanol kan vara en rest i dålig framställd alkohol, alltså alkohol som man dricker. Man ska aldrig köpa alkohol från gatan, från någon man inte känner, kanske även sådana man känner. Smuggelsprit och langning kan vara dålig alkohol och innehålla rester av metanol, vilket gör då att man riskerar att bli förgiftad. Etanol, det framställs av skogsavfall, vete, sockerrör och av socker som är en biprodukt typ vid papperstillverkning. Det är nya försök som man har börjat laborera med för att kunna göra etanolen i Sverige i större utsträckning. Etanol används till bränsle till bilar och bussar. Och man försöker övergå från bensin till etanol för att etanolen ökar inte växthuseffekten på samma sätt som bensin gör. Och det har att göra med att de här sakerna som man använder för att tillverka den, etanolen, den växer över jordytan. Det tar upp lika mycket koldioxid som den ger tillbaka när man förbränner den. Sen kan man framställa etanol på ett annat sätt, genom jäsning av vindruvor, potatis, säd eller frukt. Och det används som till alkoholhaltiga drycker. Det är alltså etanol som är den alkoholen vi dricker. Vi dricker den, vi säljer den på systemet, men egentligen ska man inte dricka den. För att det är ju ett berusningsmedel och om man blir bakfull dagen efter, alltså man börjar må illa dagen efter, då är det faktiskt ett tecken på att man är förgiftad. Sen finns det flervärda alkoholer och de innehåller flera sådana här hydroxylgrupper, alltså OH-grupper. Och glykol är ett exempel, den kallas för att den är en tvåvärd alkohol för att den innehåller två hydroxylgrupper. Glycerol är trevärd alkohol eftersom den innehåller tre OH-grupper eller hydroxylgrupper. Glycerol kallas även glycerin och den finns naturligt i våra kroppars fetter. Den är fuktbevarande och den används därför till hudkrämer och salver, även i marsipan och snus. Man tillverkar också nitroglycerin av glycerol. Och nitroglycerin, det finns i dynamit.
Glykol, den tvåvärda alkoholen, är däremot, den är giftig. Den används till att sätta till kylvattnet på bilen så att den inte ska frysa. För vattnet i kylaren fryser ju vid 0 grader Celsius. Och det kan den ju inte göra. Vi vill ju kunna köra våra bilar även på vintern. Och därför sätter man till glykol för att sänka fryspunkterna så att inte vattnet fryser. Numera så försöker man ersätta den här glykolen med propylenglykol som inte ser riktigt likadan ut. Och den är mindre giftig och det är därför man försöker att ersätta den med det.